Uppgift nummer två. En rektangulär uteplats är 5 meter lång och 4 meter bred. Rektangulär. Lite larvigt sådär. 5 meter lång och 4 meter bred. Både längd och bredd ökas med 1 meter. Så om vi tittar på den här före först då, så basen gånger höjden. Här är vi 5 multiplicerar med 4 kvadrat. Kvadratmeter, inte kvadratcentimeter. Så har vi 20 kvadratmeter. Det skulle öka. Det slår vi igen, så blir det här 6 meter då. Och det är 5 meter. Så har vi samma. 6 multiplicerar med 5 kvadratmeter. Så har vi 30 kvadratmeter. Med frågan, hur mycket längre blir omkretsen, förlåt för det. Hur mycket större blir arean? Okej. Okay. Och jag har svarat på B-redan. B-redan blir det, hur många större? 10 kvadratmeter blir större. Alltså från 20 blir det 30. Okej, okay. Omkretsen då. Omkretsen 1 ser vi, den första. Så har vi 2 multiplicerat med 5, adderar med 2 multiplicerat med 4 meter. Då har vi 10 plus 8, det är 18 meter. Omkrets 2, för den här nu då, så har vi 2 multiplicerat med 6, adderar med 2 multiplicerat med 5 meter. Så har vi 12 och därmed 10, det blir 22 meter. Så för att svara på den frågan så blir det 4, från 18 till 22, 4 meter längre. I B då är det 10 kvadratmeter större.